Och nu är som sagt var etapp 7 avklarad. Nu är jag mig iväg på etapp 7A. Verkarsjön mot Agusa. Så ut igen över Alunbruket. Verkarsjön får jag faktiskt ta mig en gång till. När jag ska ta etapp 8. Nu ska jag ta etapp 7A som går norröver. Och 7B som går ner till Brösarp, Torparbron. 1940 står det här. Framställde man Alun första gången. Och verksamheten pågick gärna fram till 1940. Nu lubbar jag vidare. Nu ska jag ta 7A mot Agusa, 9 km. Nästa gång jag springer jag härifrån mot Heinge. Och då blir det Skåneled 8, etapp 8. Men nu är det etapp 7A. Och 7B jag ska springa. Mot Agusa. Och det är fina julgranar. Jag brukar titta på den när jag är ute och springer. Men jag tjuvhugg in. Jag gjorde det för 25 år sedan. Jag fick sån jävla ångest. Jag har ju aldrig om det. Och underlaget är bra. Strålande. Strålande var neden som han sa. Eller vad fan han sa egentligen. Ja, det är verkligen omväxlande. Skåneleden är fantastisk. Nu sa jag det igen. Fantastisk. Det är mycket skog här. Så det här blir nog en riktig skogsetapp. Mellan Verkarsjön, Alunbruket och Agusa. Fan, det här kan ju inte vara rätt. Men ändå visar den ju helt... Ja. Det här var lite djungel. Ja, det är en jävla igenvuxen stig här. Ja, det var runkeeper som hörde av sig. Ja, jag konstaterar bara att jag kom av leden 25 meter. Och sen var det granplantering emellan, så jag såg den inte. Titta, tar man fram i en jäkla djungel. Vegetation. Jag tänkte på det. Ja, ja. Nu är man ute på fast mark igen. Här i bokskogen är det lite svårsprunget, för det är lite halka. Och halka där på en sten precis. Under löven ligger en ena och en andra. Så jag vill påstå att den här delen, den här etappen, är tuffare. Även att det står att den är medel. Så är den tuffare än den som står att det var utmanande. Från... Simmershamn. Visserligen har jag på halvträn då. Essex. De ger inte så mycket fäste precis. I det här underlaget. Som rör sig. Och det är svårt. Man får vara lite försiktig. Det är ju lättare att gå hela tiden. Det är lättare att vandra den här sträckan. Än att springa. Vilken fantastisk förmån vi har i vårt land. Allemansrätten. Att få vistas ut i naturen. Tända en brasa, grilla korv, flyga över. Ja, jag hade en väldig förmån att ha en far som tog ut mig och min bror i skogen och vi grillade korv. Vi övernattade. Ja, när jag var 11 år så cyklade pappa och jag genom hela Danmark. I 14 dagar, tältade. 11 år, det var tidigare. Oj, men bekymmersfritt. Jag stannade precis och pratade med en som var ute och gick. Han gick med själv tillverkad käpp, vandringsstav. Han var 75. Han var och hälsade på sina barn här nere, han var från Uppland. Men han konstaterade liksom jag, att röra på sig, det förlänger nog livet. Ja, det var trevligt att möta någon mitt ute i skogen.
Men till sommaren så kommer jag ha många vandrar. Även om det inte är någon trafikstopp. Jo, jag sa det till honom som jag mötte här. Det är ut och spring i Skåne där. Det där springandet där vuxit ifrån, sa han. Ja, det kommer ju den dagen. Han skämtade ju såklart. Men han gick lite, hade lite svårt att gå. Så inte kunde han springa inte. För det kommer ju en dag för mig också. Men så länge den dagen inte är här så är det bara att kämpa på och njuta av att man kan ta sig fram springande. Även om det inte går fort. De är inte så jävla mot oss här skogsavverkarna. Allt jäkla skit har de bara lagt på Skåneledet. Ja, det löser sig ändå. Jag är glad i alla fall. Jag är lite svårare att ta sig fram. Det är inga problem att springa upp för de här backarna som är så här fria från blöta löv. Här riskerar man liksom inte att halka. Jag hade inte planerat den här turen. När jag vaknade idag på morgonen så tänkte jag, aj. Då stannade jag till vid pressen. Men jag tog ut, aj! En taggtråd! En sol! Aj, aj, aj. Åh, jag kommer att tänka på den. Låter man alltid sjung. Man har med skapen. En taggartråd, en taggartråd, det är en tråd med taggar på. Och är det inga taggar på, då är det ingen taggartråd. En taggartråd, det är en tråd med taggar på. Jag tycker jag ser en skånlöjtskylt där borta. Det är väl korset när Åsåsleden möter denna Österledleden. Och mycket riktigt, här har vi vägkorsningen. Skåneled SL3. Åsåsleden som går från Åstorp till Brösarp. Den kommer här. Och sen ska jag fortsätta till Agusa 0,4. Och sen till Brösarp. Lägeplats Agusa. 14 kilometer till Torpabal. Där kan jag ta bussen.